Ja, men Helene, du har ju utgått ganska mycket från verkligheten, om man säger så. Jag menar, du har skrivit om din mamma, du har skrivit om din mormors mor i två prosaverk. Och ja, du har väl kommit in också även i lyriken, va? Har du Ja, skrivit mitt om... arbete, ja, väldigt mycket. Så att, och där är liksom, hur mycket research, när du ska skriva om din mormors mor till exempel i kvinnorörelse, hur mycket research gör du där då? Där fick jag göra rätt mycket research alltså. Där fick jag ju gå in och läsa här på, vad heter det? Riksarkivet? Nej, det heter väl Folkrörelsearkivet, All eller right. ja. Och där hade de ju, då, ja, men jag hade ju sån tur, jag hade ju skrivit en C-uppsats som Gävle kvinnoklubb utifrån min mormors mor, för jag var nyfiken. Så att jag hade ju liksom en background, jag hade mycket så. Men sen så var jag tvungen att gå in och läsa med protokollen igen. Och där är ju en himla tur alltså. För från den tiden finns det ju protokoll där man skriver diskussionsprotokoll, vilket ju tar slut så småningom. Så då hittar ju henne då hon, faktiskt saker hon sa och sådär. Och vilka som omgav henne. Men det var ju värre med Norrköping. Där hade jag ju ingen koll. Så där var jag ju rätt mycket och gick omkring och tittade på hur vad heter det, fabriken alltså såg ut och så. Sen så var det ju så att eftersom hon blev ju kapten i Frälsningsarmén. Så då är det ju så att alla officerare, det finns ett officersarkiv. Så jag fick ut hennes ansökan och hon skriver till Herman Lagercrantz som hon kände och nära. Det är en av Lagercrantzarna alltså. Okay. Han var ju någon utbildningsmajor eller vad det var. Och då skriver hon ett långt brev till honom och får också ett långt brev tillbaka. Och det hade jag ju faktiskt. Och det var ju oerhört liksom, ja, det här hon skrivit 1893 eller 94 satt hon och skrev det här liksom. Och då när jag läser det så tänker jag, ja, hon är ju utbränd. Okej. Okay. Hon är utbränd, det är det hon skriver. Okay. Fattar du? Men det fanns inte det ordet för det liksom. Nej. Men hon beskriver hur det var. Att hon inte kunde sova. Hon kände sig helt tom. Hon kände sig blodfattig. Och hon ville ju ge allt det här till Jesus. Hon var ju väldigt så. Va? Hon sa att hon la sin kropp på altaret och sånt där. Hon hade ju sånt språk. Ja, men då liksom kände jag mig. Ja, då kände jag så här. Ja, men henne får plocka fram och göra vad jag vill med. Just det. För att hon är min släkt. Mm. Hon är liksom, jag menar, folk kan ju säga, men det där är fel. Ja, men det vet inte du, för det är min mormor. Ja, just det. Förstår du? Ja, precis. Och var det en frihetskänsla då, att du kände att du fick göra vad du ville? Absolut. Och vad betyder det, att du fick göra vad du ville? Ja, det betyder ju att jag kunde ju liksom låta henne komma i olika situationer, att det byggde upp situationer. Jag vet ju till exempel att de var i Helsingborg, tror jag det var. Om jag inte minns fel. Ja, men i varje fall, och då lät jag ju henne möta en hel skock utav män som är väldigt vulgära och sådär. Och då får hon ju säga från rejält och en tjej svimmar. Och, ja, men det kunde jag dikta upp då utifrån vad jag hade för kunskap om tiden. Mm. Och hur var det med det här med tänkandet och språket? Alltså du skriver ju om slutet på 1800-talet. Ja. Hur var det, alltså det här med anakronism och sådär, att liksom hålla sitt trovärdig språket från den tiden, tänkandet, att inte använda modern tänkande, moderna ord. Hur funderar du där? Ja, jag funderar väldigt mycket på det. Jag medvetet tror jag att jag någon gång lät henne agera väldigt modernt. Jag tyckte det var bra. Mm. Men annars så tyckte jag nog att språket är nog rätt så bra. Alltså, jag har tänkt på det. Men jag har inte använt så jättegamla ord och så. Men jag har inte använt väldigt moderna ord heller. Men det är ju något man måste tänka på när man skriver typ det. Mm. Kan man tänka sig det här med fantasi versus fiction då? Kan man tänka sig så här att
Jag menar, komiker brukar säga att jag måste överdriva. För att om jag säger att jag åt en och en halv hamburgare och blev jättemätt, då fattar inte folk det. Men om jag säger att jag åt 4 hamburgare, då fattar folk det. Så att om jag överdriver, om jag ljuger lite, jag måste ljuga för att folk ska förstå. Kan du förstå den liksom? Absolut. Eller jag skulle inte säga ljuga, jag tänker att man förstärker sanningen lite grann, eller hur? Ja. För att man vet att, för jag tänker också sådär att när jag läste ju böcker om Frälsningsarmén. Det finns ju superhäftiga böcker, alltså hur det var där i Norrköping. För Norrköping var ju ett av de första ställena dit Frälsningsarmén kom. Och hur de är i något oljigt gammal verkstad sådär, och hur folk står nere i ett hörn och skrålar liksom okvädningsord på Frälsningsarmén. Men då när jag visste kunde jag ju bygga scener runt det, va? Att hon var med om det. Sen vet jag ju inte om hon var det, men jag tänker att jag kunde ju vara fri där också då. Ja, just det. Alltså, var det roligare att skriva när du fick liksom fabulera lite eller fantisera, eller var det lika roligt när du hade så här fakta på det här vet jag, det här är på riktigt, eller kan man... Jag tror att jag rätt så snabbt går in i att alltså det är väl så här, jag är ute och går väldigt mycket, när jag har något i huvudet då kan jag börja prata in långa så här. Jag tänker så här, vad är det jag pratar in för något? Men så kommer jag hem och skriver in det. Och då ser jag att det är ett flöde jag håller på. Och då känner jag så här att jag behöver väl inte bry mig så mycket. Det kommer väl till mig ungefär så. Förstår du? Ja. Det är ju som en gåva det. Fast nu ska jag inte sitta här och övermaga rätt. Sådana kan det ju ta slut. Men sen gjorde ju också mammajournalerna här då, som jag inte visste, men som du berättade för mig, att det här med de här rösterna som kommer in, att det är sånt du har hittat på. Ja, eller inte egentligen, men nej. Både och. Ja, eller du har, det skulle ha kunnat vara så. Eller precis. Är det på det planet? Ja, eller? Jag menar, skriver jag, men kom ju till och med fram en i Sandviken som sa så här, men varför använder du inte mitt rätta namn, sa hon. Då hade folk frågat henne, men det där handlar väl om dig? Ja, men eftersom jag inte gjorde sån research kände jag att jag fick använda namnen inte så exakt. Då. Och det var ju lite kul, det var ju lite roligt. Alltså, att hon, ja. Men det var ju sånt jag hört berättas när jag var barn och som jag liksom bara poppade upp i den här skrivakten. Men nu när du skrivit om din mamma, din mormors mor, känner du att du har kommit till ett slut där, att du har på något vis kommit till ro med vissa delar i din uppväxt eller din historia, att du har uppnått någonting där, eller? Alltså nu är jag inne i min egen historia. Varför blev jag fritidspedagog? Varför blev inte jag någon? Varför gick jag in i den här fällan? Varför gick jag in i den där jävla kvinnofällan? Som ett fängelse. Och då har ju min mammas mostrar, som ju finns med då i kvinnorörelse. Och de bodde här på Brynäs. Och en son, han var ju med inför Esperanto i Sverige. Han reste i Ryssland. Han var med på sådana här jättegrejer. Jag har ju böcker han skriver om Ryssland. Medan systern som var lika fram, hon åkte in och ut på mentalsjukhus. Och det där är ju väldigt, jag tänker att är det här något som har gått liksom mammas mamma som dog när mamma var 3 år. Mamma som tog sitt liv. Och jag som håller på hela tiden och försöker nysta i det här. Så att jag är väl inte klar så. Mm. Det som är intressant att läsa om mammajournalen. Vänta, menar jag om mammajournalen? Mm. Det är ju de här dialogerna. Mm. För det var lite, nästan lite dina första diktsamlingar. Ja, det kändes som de här korta grejerna. De var... jäkligt intressant. Ja. Och där kunde jag ju ta ut svängarna jättemycket. För det hade ingenting med verkligheten. Jo, det hade med, det är väl det va? Mm. Att det har med verkligheten att göra. Men det blir förhöjd verklighet. Och där tycker jag det är kul att vara. Mm. Men du då, i förhöjd verklighet? Ja, men alltså, jag håller ju på att skriva på en biografisk roman som jag skriver på i flera år. Ja. Och jag tror ju liksom det här blir
det här blir nästan mitt liv som hund. Liksom. Ja. Men jag tycker den är jättekul och jag tycker den blir superbra. Och jag vet inte när den blir klar. Men det som är intressant där, det är att jag menar, jag behöver, för att förmedla den känsla jag hade då, så kan jag inte förhålla mig till verkligheten. Nej. Om jag förhåller mig till de minnen jag har, jag menar, då kör jag fast. Ja, liksom. Ja. Utan jag får hitta på miljöer och scener som gör att känslan jag hade då fångas i skriften. Liksom. Precis, och det betyder ju inte att jag hittar på. Och det är lite som du är inne. Jag hittar inte på för att fara iväg. Utan jag hittar på för att vara precis. Ja, precis. Liksom. Exakt. Och det är väl det som är liksom romanens och litteraturens tillåtelse, tycker jag. Att man får göra det. Att man får... Men jag håller med på att diskutera om... vad heter det? Det är väldigt mycket diskussion om romanen. Har du sett det? Att den inte ska vara självbiografisk eller... vad heter det? Just det. Autofiktiv. Ja. Sen kan man fråga vad autofiktion är. Ja, liksom man kan säga, om man kollar Jens Lapidus böcker kan man säkert hitta fragment av honom där också. Säkert, så att säkert. Att vara författare är ju att som Lars Norén sa, att vara verklighetstjuv. Ja, det var ju bra. Men jag tror också så här att kultursidorna nu recenserar ju nästan ingenting. Det är väldigt dåligt. Och då tror jag att de är liksom, nu ska vi leta efter något nytt. Vi ska leta efter något nytt. Vi ska ta liksom några andra sorters berättelser som är fiktiva. Ja, alltså det är som att det svänger och håller på hela tiden. Men det som är intressant är det här med nyheter. Man går bakåt i tiden och ser det som har varit nytt. Ja. Som The Catcher in the Rye till exempel. Ja. När den kom, det blev ju nedsablad i pressen. Precis. Alltså det som det är nytt, det är ju det som folk aldrig har sett förut. Alltså vet de inte hur de ska förhålla sig till det. Nej, precis. Och letar efter det nya och tror att det här är det nya, då är det antagligen inte det nya. Nej, precis. Utan det är lite tillbakagång, tycker jag. För det så tänker jag om arbetarlitteraturen också, måste jag säga. Alltså jag är ju lite trött på det där, hur man beskriver arbetarlitteratur. Man skriver som på 30-40-tal. Det är det man vill ha när man kallar arbetarlitteratur. Jag förstår inte. Vi har pratat lite förut om det här med medias sätt att bevaka litteratur. Mm. Och du har ju ganska mycket att säga om det. Ja, jag känner att det är en likriktning som är fruktansvärd. Liksom. För jag tänker på... Alltså jag skrev någonstans på Facebook där... Efter att jag hade sett Babel efter, vad heter det, bokmässan i Göteborg. Och då kände jag så här, jaha, då bjuder man in exakt samma författare där som man har gjort. Som har stått om i varje tidning, som har varit på varje nyhetssändning, som har varit i kulturnyheterna. De är liksom recenserade och omskrivna överallt. Jag kände så här, nej men varför är det så här? Varför är det så här? Vad är det som gör att man inte ser bort? Ja, men då var ju Jonas Hassen Kemiri som satt där och pratade om sin bok. Liksom. Man kände så här, men ta bort den. jag menar inte att han är någon dålig författare. Jag har inga åsikter om honom som författare. Mer än att jag kände, jag har sett han i tidningsintervjuer, ja, men du vet sådär. Du känner igen. De flesta människor i Sverige blir ju inte alls speglad på något sätt på kultursidor och så. Man tar ju inte upp liksom... Jag tänker ibland sådär. För jag tänker såhär, jag skriver mycket om vård och omsorg. Det är som att det inte räknas liksom. Utan det ska vara de här traditionella manliga jobben. Då är det arbetarlitteratur. Men kvinnor inom vård och omsorg, det är jättekonstigt. Nu kommer jag vara med i en film som kommer i vår. Som just heter... Det omätbara, som ju utgår från vård och omsorg. Jag läser en dikt och sådär och är med och pratar lite grann. Men jag tänkte att, och då sa han, finns det inga fler som skriver? Ja, det är en till som heter Anna-Maja Todorova, tror hon heter, som också läser. Nej, det är ju väldigt få som kommer fram som skriver om vård och omsorg. Liksom.